Det finns något bortom bergen, bortom skogarna, bortom städerna. Det finns något bortom molnen, bortom grönskan. Och jag har zoomat och zoomat in i grönskan på mina gamla bilder. Jag har zoomat som om det skulle kunna ge liv. Som om verkligheten befann sig där, nära inpå. Jag har zoomat i mitt eget ansikte. Nära ögonen, kinderna, den säregna munnen. Allt jag ser. En oskarp kontur. Suddiga färgöar, pigmentens värme. Ett skimmer. Ett skimmer var allt jag såg. Och jag har zoomat i många bilder för att komma nära mitt barnsliga ansikte.